hoppa så kopiöst i offensiven och defensiven hela tiden. Ja, vad bra. Akpoveta får läge. Spelar och så är det läge och så är det mål. Dusan Juric. 2-0. Han spelade. Ja, då har Dusan Juric gjort mål också i Dalkurd-tröjan. Och som man har väntat. Här det långa inkastet där Björn Kiel inte riktigt är med på det där. Och så går bollen på fel sida om Frölund i nästa läge. Oktober 2007 i Borås mot Elfsborg gjorde Dusan Juric mål på svensk mark i seriesammanhang senast.